Hejsan, jag heter Babsan och jag ska framföra en låt som heter Ge mig en spanjor. Olé! Jag ska få tävla i Göteborg, fantastisk stad. Det är ju Sveriges framsida. Jag älskar Götet. Ni som inte vet det ska jag tala om att Babsan, jag älskar att dansa. Och jag är ganska duktig på att dansa också. Det vet alla som har bjudit upp. Ja, jag dansar ju helst bugg, foxtrot. Jag har varit juniormästare i tango, bara en sån sak. Olé! Min favoriträtt, om jag får välja, det är en grillad med bröd och mos från en kiosk där man får sena på ketchup och bostongurka. Gud så gott, gärna två korvar. Den bästa låten tycker jag har varit Waterloo. Waterloo, wow, med ABBA. Det är ju helt fantastiskt vilken hit och vilken slager Melodifestival-låt det var. Waterloo, jag vill vara Frida eller Agneta. Waterloo, Benny och Björn, de är bäst om. Waterloo, wow, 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 Waterloo. Ni som vill ha ett litet minut om mig, ni ser längre ner här på sidan, under klackarna, där står min autograf. Det är bara att gå ner där och som i musen och så klickar man till lite så kan man skriva ut min egna autograf om man vill ha ett litet minut om mig.